oss välkomna. Välkomna till kanal 7. Ikväll ska vi prata med Jan Eliasson. Välkommen Jan. Tack så mycket. Tackar. Jan Eliasson är en av Sveriges mest kända och internationellt uppskattade diplomater. Född 1940. Han var civilekonom, statsråd och utrikesminister. Sveriges FN-ambassadör i New York. Ordförande i FN generalförsamling. Jan, du var också generalsekreterare representant i Iran-Irak-konflikten. Du var medlare i kriget mellan Iran och Irak. Och du jobbade nära Palme. Så du var också med Palme. Kan du säga några ord om Palme? Ja, han var en stor inspiration och inspiratör för mig. Han lärde mig mycket om både utrikespolitik och inrikespolitik. Mm. Han hade passion och ett oerhört färgstarkt språk. Och det han sa och det han gjorde, det märktes verkligen både i Sverige och internationellt. Till exempel talade han ut hårt om både Vietnamfrågan och USAs engagemang i Vietnam, men också Sovjetunionens engagemang i Afghanistan. Mm. Han var väldigt färgstark och jag saknar honom oerhört mycket. Tänker på honom väldigt ofta. Du var också en speciella sändebud i Darfur, för att nämna några exempel. Men vi ska prata om Darfur sen, Jan. Jan, du växte upp i enkla förhållande i Göteborg. Du har en genuin arbetare bakgrund och fick ofta följa med din far på demonstrationståg i hemstaden under din barndom. Hur kommer du ihåg den tiden? Har du någonting att berätta? Ja, jag har väldigt starka och varma minnen av min uppväxt. Det var enkla förhållanden, men det var också varma förhållanden. Det stod mycket kärlek, mycket omsorg. Mina föräldrar hade inte fått egen utbildning och de satsade allt på mig och min bror att vi skulle få chansen att utbildas. Så de backade upp oss, stödde oss väldigt starkt. Sen fick man i sig enkla, viktiga principer om alla människors lika värde och rättvisa i både Sverige och i världen. Och de värderingarna har jag haft med mig även om jag sen valde diplomatbanan. Men jag hamnade till slut i politiken ändå, som pappa och mamma nästan alltid ville. men hur påverkar dina föräldrar din karriär och politiskt mässigt? Nej, de i och för sig, så kommer jag ihåg att pappa blev ganska besviken att jag blev diplomat. Ja, han tyckte jag skulle vara mer agitator och politiker och så vidare. Men jag ville ha ett yrke också och jag var mycket internationellt intresserad och engagerad. Men han blev nöjd när jag blev medarbetare till Olof Palme. Då kände han att jag var på rätt väg. Och när jag blev FN-ambassadör blev han ännu mer glad. Mm. Men tyvärr fick han aldrig se mig ute i Somalia och i Nagorno-Karabach, i Darfur. Alla de här fälterfarenheterna som jag tror pappa hade uppskattat se mig. Då hade han dog 1991. Men mamma fick vara med om det. Hon dog 1999. Mm. Jan, du var utbytt student i Indiana 1947 och 1958. Berätta om några upplevelser som du kom ihåg på den tiden. Där i alltså jag gick ju från en mycket konservativ gossskola, pojkskola alltså. Med 1200 pojkar så kom vi till undervisning flickor, pojkar, mycket sport, mycket social verksamhet. Så det var en ganska glad upplevelse, kom jag ut i amerikansk high school ute i Midwest. Jag lärde också känna amerikansk politik. Fadern i familjen var borgmästare i den här lilla stan där jag bodde. Och genom honom träffade jag John F. Kennedy redan innan han blev president. Och sen fanns det ett ämne i skolan som jag tyckte väldigt mycket om som heter speech, public speaking. Mm. Att man fick lära sig att tala inför publik. Och det tycker jag är väldigt viktigt i livet, att uttrycka sig väl både i skrift och tal. Så att det var jag kommer ihåg, men det var ett rikt år och det var bra. Att formas i ett annat land någon gång. Mm. Jag tror alla borde vara utomlands en tid för att få perspektiv på sitt eget land. Mm. Jan, du träffade Kerstin 1966 och gifte dig året därpå. Ustron Kerstin, före detta statssekreterare på Kulturdepartementet. Jan, du får säga några fina ord om din fru om du vill. Ja, gör det. Det gör jag gärna. Nej, men alltså, hon har ju för det första
inneburit oerhört mycket för mig i mitt yrkesliv. Utan henne hade ju inte jag gjort den karriären jag gjort. Vi har tre barn och hon har tagit huvudansvaret för dem. Och det, när jag ser tillbaka på det, så tycker jag arbetsfördelningen var inte särskilt rättvis. Men sen så när vi kom hem till Sverige så började hon sin egen karriär. Och gjorde ju en lysande karriär från arbetsmarknadsdepartementet till att bli statssekreterare på utbildningsdepartementet. Ansvarig tillsammans med ministern Thomas Östros och sedan Leif Pagrotsky för forskningspolitiken. Och jag tycker hon har alltså förenat både att hjälpa mig i min karriär, vara en fantastisk god mor och sen också sköta sin egen karriär. Så spelar hon dessutom väldigt bra piano. Vilka konflikter finns idag mellan den borgerliga och socialdemokratiska utrikespolitik? Ja, i och för sig så tycker jag att det är bra att man i ett land som Sverige har rätt stor enighet om utrikespolitiken. Det är ett värde i sig att man inte splittras om viktiga frågor som rör nationell säkerhet. Men ändå finns det skillnader. Två av partierna i den borgerliga regeringen vill ju öppet att Sverige ska gå in i NATO. Ja, vi ska prata senare. Och det är ju en fråga som vi inte vill gå med på att överhuvudtaget ställas. Vi ska värna om vår oberoende ställning och det finns starka skäl för det. Det andra är att vi tycker att de brister i solidaritetspolitiken. Deras biståndspolitik kan på ytan se ut som den är rationell, men vad de gör är att de skär ner mottagarländerna ett stort antal och därmed minskar de också alla kontakter mellan människor. People to people kontakt som det kallas. Och det är ju det som skapar opinionsstödet för biståndet. Så att på de två punkterna, säkerhetspolitiken och solidaritetspolitiken, så har vi skillnader och de bör människor vara medvetna om. Apropå biståndspolitiken, vilka länder tycker du som inte längre borde få svensk bistånd? Och när man ska frysa biståndet till ett land? Ja, jag är lite ambivalent på den punkten, därför att å ena sidan så bär det mig emot att ge stöd till diktaturregimer, å andra sidan har jag sett väldigt mycket hur människorna i dessa länder lider. Och då så ska man ju naturligtvis ha ett bistånd som då går direkt till dessa människor. Ja, men pengarna hamnar på en annan ställe. Ja, men gör det så kan man inte ge biståndet, tyvärr. Ja. Men de som oftast betalar priset är ju vanliga människor. Men jag tycker man till exempel ska fortsätta stöd via folkrörelser, demokratistöd, aktioner för mänskliga rättigheter, den typen av verksamheter. För att väljer man att skära av relationerna helt, då riskerar man att länderna hamnar i en ännu mer extrem position och att de extrema krafterna in i dessa länder säger, ja men omvärlden bryr sig inte om oss, ni är övergivna. Så att det gäller att hitta rätt balans där man markerar stenhårt mot diktaturen, men samtidigt också inte låter människor lida. Så det är bistånd men mycket kontroll. Ja, exakt. Mm. Vi ska prata nu gärna om den brända FRA-lagen. Mm. Vad är FRA-lagen? Vad de gör med informationen? Alltså det här är ju ett område som klassiskt har omgetts mycket stor sekretess. Så jag kan inte detaljerna i detta, men vad som är uppenbart är att de flesta länder har signalspaning. Mm. Alltså försöker ha kontroll över vissa frågekomplex som kan leda till brottslighet eller till och med terrorism. Ja, det man kan förstå och acceptera. Det måste man acceptera. Men, och här är jag stenhård, det gäller ju också att detta görs på ett sådant sätt så att människors integritet och våra klassiska demokratiska friheter inte på något sätt undermineras. Och det är där det tydligen har brustit i den här lagen. Och därför så tror jag det är viktigt att man tar en helt nytt grepp och vi har ju märkt reaktionerna. Alltså det går inte att gå vidare när det är ett sånt massivt motstånd. Så att vi har ju föreslagit Socialdemokraterna att vi ska ta en helt ny syn på den här frågan och utreda den igen. Men vet du redan vilken information lämnas ut? Eller skulle lämnas ut? Nej, det vet jag faktiskt inte. Och jag utgår från att det sker på ett sådant sätt så att man inte
samarbetar systematiskt med diktaturregimer. Det tycker jag är väldigt viktigt. Jan, vi ska prata nu om FN och NATO snart. Men först ska vi titta på vad folk tycker om NATO och FN. FN? Ja. Tycker du att det är en demokratisk organisation? Ja. Det gör du. Kan du utveckla relativt demokratisk. Fast vissa länder har överdrivet stor makt. Som vilka länder då? USA bland annat. Ja, så långt det går. Man kan inte göra mer. Man kan inte kräva det omöjliga. FN gör vad som är möjligt. Egentligen är det väl inte det, men det är väldigt svårt med en sån organisation att få en demokratisk. Det är ju en jätteorganisation, vad mycket viljor och så har det här med vetorätten och sådär. Det... Så om du utvecklar det lite, varför du inte tycker en demokratisk organisation? Ja, i och med att vi har den här vetorätten ifrån stormakterna så är det ju, då är det ju i princip de som styr vad FN ska blanda sig i. Ja, det tycker jag. Kan du utveckla det lite grann? Nej, men de hjälper jag till överallt. Det är en världsorganisation som sagt. Och ja, det är det jag säger liksom. Tycker ni att Sverige ska gå med i NATO? Faktiskt inte. Inte? Varför tycker du inte det? Därför att om vi har varit neutrala alla andra gånger så tycker jag vi kan fortsätta vara det nu. Om det har funkat. Vad tycker du det? Inte. Vad tror du skulle hända om vi gick med? Då kanske vi drar oss in i krig och sånt där som vi kanske inte... Ja, det kanske... Ja, det är kanske inte så bra för oss. Om jag menar, om vi, det har gått bra alla andra gånger när det har varit krig så tycker jag kanske att vi kunde försöka hålla oss undan den här gången också. Ja, om det skulle bli något. Jag tycker de bör hålla sig utanför ett tag faktiskt. Varför tycker du det? Vi ska försöka vara så neutrala som möjligt. Men om det skulle hända något så vi hjälper ju till annars också med vapen och så vidare. Ja, vad jag vet. Men vad tror du skulle hända om vi gick med? Det är inte så mycket, det skulle inte hända så mycket, men jag tror att Sverige skulle bli mer involverad i vad som händer runt om i världen med kärnvapen och så vidare. Du tror det hade varit negativt för Sverige? Det tror jag. Jag tycker det är bra som det är i dagsläget. Du tycker inte de ska gå med? Nej. Varför tycker du inte de skulle gå med? Därför att vi har alltid varit neutrala och så fega och det är väldigt bra. Du tycker om det? Nej, men jag vet inte. Vad tror du skulle hända om vi gick med? Negativt. Om vi gick med, alltså, vi skulle ju bara vara med i NATO och om det blev krig igen så skulle vi bara ingripa på NATOs sida och då försvara andra länder. Nej, det tycker jag inte. Inte? Kan du utveckla det? Varför tycker du inte Sverige ska gå med i NATO? Jag tycker Sverige ska behålla sin militära neutralitet. Därför att? Nej, jag vet inte. Jag tycker det känns bra som vi har stått lite utanför alla krig och inte riktigt tagit någon speciell sida. Jag tycker inte vi ska gå med i NATO. Varför tycker du inte det? Nej, jag tycker att det är att låsa sig till någonting som vi egentligen inte vet vad det innebär. Vad tror du skulle hända? Hade det haft negativa effekter? Eller vad tror du hade hänt om vi hade gått med? Jag tror inte det hade hänt någonting speciellt alls. För vi har ju en bindning i alla fall. Va? Fast den inte är officiell eller på papper. Men vi har ju en sorts bindning till västvärlden i alla fall. Eller till... Okej, sen har vi Europa nu. Det är väl bättre att satsa på det, tycker jag. Okej, Janne. Hur kändes att titta på de frågorna? Vilka reaktioner får du? Ja, jag tyckte det var fint att, ja, att få höra människors reaktioner så här spontant. Och det som gladde mig var ju tilltron fortfarande till FN, till Förenta Nationerna. Mm. För att FN har ju tagit ganska många smällar nu i verkligheten och i opinionen också. Folkmorden som fått äga rum, passiviteten i Israel-Palestina-frågan. Att USA gick ifrån folkrätten i Irak-situationen, men också Ryssland och Georgien, och att FN inte heller där gör någonting. Mm. Men det visar också att man inser att vi måste ha en internationell organisation som representerar alla länder. Och att den är en spegling av världen som den är och inte som vi egentligen vill se den. Man måste ha en realistisk syn på vad FN kan göra. Mm. Och då är naturligtvis den här frågan som ungdomarna tog upp här, och även en av männen där. Att vetorätten är något det som både krävs för att FN ska tas på allvar av stormakterna, men också naturligtvis som går emot våra instinktiva demokratiska impulser. Men finns möjligheter att förändra vetorätt på något sätt? Jag anser att man ska låta vetot bli ett misslyckande.
Det ska vara misslyckande eller dålig smak att lägga veto. Mm. Då har de inte lyckats hålla enigheten i säkerhetsrådet. De har inte tagit vara på sitt förhandlingsansvar. Mm. De ska bli ett förhandlingsorgan. Jag brukar skämta och säga att säkerhetsrådet borde arbeta som katolska kyrkan när de väljer påvar. De ska låsa in dem i Sistinska kapellet och först när vita röken kommer upp så har de lyckats. Så att tilltron till FN tyckte jag mycket om. Mm. Sen när det gällde NATO så var det också intressant att se att i Stockholms förorter, till och med i moderat dominerade förorter som uppenbarligen de här frågorna hade ställts i, det finns en sån instinktiv starkt stöd för vår militära alliansfrihet. Och det innebär ju inte passivitet, att man inte ska ta ställning i olika frågor. Och vi ska också visa solidaritet med omvärlden, både den globala världen och, men också i vårt närområde. När vi nu är med i Europeiska unionen så innebär det ju att vi är solidariska med Europeiska unionens länder. Så att stå utanför och inte ta ställning, det innebär inte alliansfriheten. Men att värna om den är viktigt därför att det ger oss större handlingsfrihet, till exempel i kärnvapenfrågor. Och dessutom, som framgick tydligt här, den politiken som vi har bedrivit har starkt folkligt stöd. De fem, vi kommer tillbaka till FN. De fem permanenta medlemmarna har vetorätt i alla beslut i säkerhetsrådet. Dessa fem är Kina, USA, Frankrike, Storbritannien och Ryssland. Finns det någon förslag att Japan, Tyskland, Kanada, Brasilien och Indien skulle bli permanenta medlemmar i rådet? Ja, den nuvarande sammansättningen av säkerhetsrådet är ju inte en spegling, är ju inte representativ för hur världen ser ut idag. Mm. Så att det behövs en utvidgning av säkerhetsrådet. Vilka som ska ingå där är väldigt kontroversiellt. Jag var ju ordförande i FNs generalförsamling och det var det enda förslaget som det var praktiskt taget omöjligt att lägga fram, därför att det skulle ha lett till en sån väldigt svår debatt inne i FN och skadat våra övriga reformansträngningar. Mm. Men jag tror att vi måste värna om att FN blir en bättre spegling av hur världen ser ut, och då vet vi ju att de länder du räknar upp, de är kandidater, men det finns andra kandidater också. Till exempel? Ja, det är ju Argentina, Mexiko, Pakistan kommer ju ha synpunkter på Indien, som du förstår. Ja, och Italien har synpunkter på Tyskland till exempel. Men Jan, man måste säga att säkerhetsrådet under kalla kriget dagar mest har präglats av giganternas kamp. Båda dessa giganter har alltid försökt att värna om, försvara sina egna intressen i utrikespolitiska frågorna. Men idag finns inte längre Sovjetunionen som förut. Mm. Vilka är det som har makten i säkerhetsrådet efter Sovjetunionens fall? Ja, alla har ju mycket stor makt genom att vetorätten finns, och den har utnyttjats av alla. Mest notoriskt av Sovjetunionen under kalla kriget, men också av USA och Storbritannien. USA och Storbritannien har en mycket trist historia bakom sig när det gäller att lägga in veton, både när det gäller apartheidpolitiken och Mellanöstern. Så att makten är nu mer fördelad mellan dessa länder, men problemet är ju att mycket av den reella makten idag finns också utanför säkerhetsrådet. Till exempel. Indien är ju inte med, Japan är inte med, Tyskland är inte med, Argentina, Mexiko är inte med. De känner att här finns fem länder som har en oerhört stor makt och var och de inte har del. Och det underminerar ju trovärdigheten för FN. Klart. Så att om det kommer in nya medlemmar, vilket jag tror måste ske, då tycker jag att de inte ska ha automatiskt den vetorätt som vi redan har. Därför att redan idag är ju FN lamslaget när en stormakt är inblandad i en konflikt. USA, Vietnam, Ryssland, Georgien, USA, Irak. Då går man på egen hand, och sen kan inte världssamfundet göra någonting eftersom vetorätten stoppar detta. Om man då ger ytterligare fem länder vetorätt, då blir ju FN lamslaget. Mm. Så att det är en viktig reform, men svår att genomföra. Jan, vad kunde du göra under din tid som ordförande för FN, generalförsamlingen?
församlingen. Men om det då gör, ja, jag, då vill du också det ska, reformera. Det ska ju andra beskriva, kanske mer än jag, men det som jag är mest stolt över, det var att vi fick igenom en princip som kallar ansvaret att skydda. Responsibility to protect. Ja. Att varje land har, varje stat har ett ansvar att skydda sin egen befolkning mot etnisk rensning, massdödande och folkmord. Och det är ju influerat utav Kambodja, utav Rwanda, utav Srebrenica och så vidare. Mm. Och den principen, den är nu enorm kallar vi det, men den har ännu inte blivit folkrätt. Jag hoppas att det blir folkrätt. Sen skapade vi en fond för katastrofbistånd på $50 miljoner som gjorde att man kan omedelbart komma in i katastrofsituationer. Mm. Och sen skapade vi Mänskliga rättighetsrådet och Fredsbyggnadskommissionen, Human Rights Council och Peace Building Commission. Det var det som var vårt record. Förutom en strategi också mot terrorbekämpning. Mm. Jan, vi kommer tillbaka också till NATO. Finns eller inte motsättningar mellan FN och NATO? Ja, om NATO går iväg och gör en aktion utan FNs stöd så kan det bli en motsättning. Men det som händer mer och mer i världspolitiken, det är att FN ger i uppdrag åt en annan organisation att agera. Till exempel Afrikanska unionen i kriser i Afrika. I framtiden tror jag Europeiska unionen kan få uppdrag av FN att agera. Och i några fall har NATO fått i uppdrag att leda operationerna. Till exempel i Balkan och Afghanistan. Och då gäller det ju att de operationerna sker i FNs anda. Så att de inte urartar och ses som partiska utav i konflikterna. Mm. Så att det gäller att hitta en väldigt känslig balans mellan FNs mandat och utförandet som då sker ibland av NATO. Mm. Men jag hoppas att NATO också förändras och tar på sig mer fredsbevarande uppgifter. Och att vi inte får en ökad spänning i världen så att det kalla kriget återkommer. För att om då kalla kriget återkommer och NATO får mer uppdrag av FN, då har vi ett problem. Mm. Det är ett reellt problem. Jan, nu ska vi titta på vad folk skulle vilja fråga dig. Ja, jag skulle gärna vilja veta vad han tror på Afrikas utveckling och om vi ser någon vändning på problemen i Afrika. Det är ju ganska viktigt för världen i övrigt. Varför Mona Sahlin är deras partiledare? Vad tycker du om henne då? Jag gillar inte henne. Varför det? Jag tycker hon är en dålig politiker. Jag ska fråga honom för att jag hoppas det, att han kommer att vara vår utrikesminister i nästa regering. Vad säger du om de frågorna? Ja, att Mona Sahlin blev partiordförande var ju ingen överraskning. Hon var ju faktiskt ledande kandidat redan 1995-96. Ja. Jag var själv med då och talade mycket med Ingvar Carlsson som var partiordförande och statsminister då. Och hon hade gjort stora insatser. Hon hade varit vice statsminister och genomfört mycket svåra ekonomiska program. Hon hade väldigt stor trovärdighet. Hon är ju en agitator också, stark debattör. En kvinna behöver vi också. En kvinna i ledningen. Hon säger ju själv att det var en tragedi att Anna Lindh dog. Ja. Att Anna Lindh skulle ha varit den naturliga ledaren. Det erkänner Mona Sahlin själv. Margot Wallström var en annan kandidat som inte ville ställa upp utan ville fortsätta med sitt Europaarbete. Så att hon var ett naturligt val faktiskt. Och min uppfattning är att när vi har valt en ordförande i Socialdemokratiska partiet så ska vi backa upp henne 100%. Jag har mycket lätt att göra det. Vi arbetade med henne redan 1995. Då hon faktiskt sa till mig att jag behöver bygga upp min kunskap om utrikespolitik. Så jag satt med henne 5-6 gånger den hösten då hon var på väg att bli ordförande. För att diskutera utrikespolitik och hon var oerhört engagerad. Du har redan presenterat en förslag om utrikespolitiken, socialdemokratiken. Ja, så hon bad ju mig och Margot Wallström leda det socialdemokratiska rådslaget om utrikespolitiken. Så vi har lagt fram 7 rapporter nu de gångna veckorna. Och vi håller just nu på att arbeta ut ett underlag för Europavalet som ska äga rum nästa år. Där vi hoppas verkligen att människor går ut och röstar. Mm. Nej, vi ska stötta Mona och ge henne all hjälp i det stora viktiga uppdrag hon nu har. Om Mona Sahlin vinner och blir statsminister, ska du bli utrikesminister eller? Jag tycker jag har min karriär bakom mig, men jag måste säga att det är väldigt glädjande att, som jag hörde här nu i intervjuerna, att några vill att jag ska fortsätta. Och
I och för sig måste jag ju erkänna att utrikespolitik och internationellt engagemang, det är som ett gift i blodet. Att man har det i sig och att det, man, det ger ju väldigt livskraft och vitalitet. Du har sett så mycket kanske? Jag har sett så mycket och det är både nedslående men också upplyftande. Mm. För man får också då kraft att också gå vidare. Nej, jag hoppas kunna på olika sätt vara aktiv så länge som möjligt. Men då, den roll vilken jag då ska inneha, den vågar jag inte spekulera i. Du är kanske den enda minister som har haft våra minister bara några månader. Nej, men nu ska jag säga det. Det är intressant. Det är inte du. UD sa till mig, vi har nämligen porträttmålningar på alla utrikesministrar i stora konferensrummet. Och då sa jag ungefär som du att ja, men jag kan väl inte porträtteras. För jag har ju bara varit utrikesminister mindre än ett halvt år. Då sa de till mig att jag har rätt till porträtt. Därför att det är tre utrikesministrar i modern tid som har tjänstgjort kortare tid än jag. Vilken tid det var? Ja, länge. Åke Hjelm 1889, Vaktmeister 1905, Westman 1936. Så att i och för sig så var det lite längre tid än men det har också varit några frågor om Afrika. Ja, det är ju en kontinent som jag har arbetat väldigt intensivt med i många år. Jag var ju ansvarig för humanitära operationer i FN under några år på 90-talet. Och det var ju då jag var med om kanske det ruskigaste jag någonsin sett, nämligen Somalia 1992. Och det lämnade väldigt starka spår hos mig. Och jag har ju huvudsakligen jobbat med konflikterna i Afrika, Somalia och Sudan även på den tiden, 90-talet, och nu Darfur. Och konflikten är ju en sak, men jag tror inte man ska glömma att Afrika också har en väldigt vitalitet och styrka. Och att det finns demokratisträvanden som är väldigt starka och att det finns en ekonomisk tillväxt också som är tydlig på olika ställen. Så att allt är inte bara mörker i Afrika, det ska vi komma ihåg. Okay. Men det har varit en stor tragedi att se hur krigen har förött och förstört dessa länder. Jag frågar en gång till, du har sett så mycket, kanske du mår jättedålig efter det, eller? Nej, det är underligt. Jag kommer så väl ihåg en gång i Somalia när jag... Det var det ruskigaste jag har sett, för att vi plockade upp människor längs vägarna. De låg döda eller döende ofta längs vägarna. Det var fruktansvärda scener vi såg då. Och då kom jag tillbaka till ett UNICEF-läger. Och då träffade jag en irländsk läkare och några kenyanska sjuksköterskor. Och då frågade jag precis den frågan som du, när de kom in där med döende eller döda barn ibland. Så frågade jag, hur står du ut? Blir du inte deprimerad? Och då sa den här läkaren något som jag aldrig glömmer. Han sa att nej, visserligen kan man bli deprimerad, men jag blir mest arg, jag blir förbannad. Mm. För att då känner jag att då blir den energin någonting som jag översätter till handling. Mm. För om de lyckas få mig deprimerad, att jag inte kan sova på natten eller åker hem till Irland i förtvivlan, då har ju de vunnit. Ja, de som åstadkommit detta. Det så att det var jag alltid intalar mig, att när jag ser detta så ska det ge kraft och energi istället för att bli anledning till depression. Vad som handlar om konflikten i grunden i Darfur, maktfördelningen, resursfördelningen, avvämning, vad handlar om konflikten? Ja, det är många element. Darfur är en försummad provins. Det är en provins som inte fått del av ekonomisk utveckling. Och sen så har det varit undertryckande av mänskliga rättigheter och blev en revolt så småningom 2003. Sen så finns det också ett element av ekonomiskt slag, nämligen att boskapsskötarna i norr vill ha marken från åkerbrukarna i söder. Och då kallar de dem för afrikaner. Medan de andra betraktas som araber. Det är helt godtyckligt därför att det är samma folk. De är alla muslimer. Det är för mig svårt att se skillnad. Men de bygger in ett etniskt, nästan rasistiskt element i detta. Som gör det möjligt att bedriva etnisk rensning. Mm. Så att det har varit en djupa tragedin. Att det har gått djupare in och blivit tagit sådana fruktansvärda uttryck som etnisk rensning. Tack så mycket Jan Eliasson, lycka till. Tack. Och tack för att du kom till det här programmet. Tack så mycket. Tack. Ciao, ciao. Tack. Ciao amigos, vi ses på nästa program och fortsätt att titta på Kanal 2 och också titta på hemsidan. Ciao.